Helgelon 14. Nu är jag online på Twitch. Nu har streamen påbörjat. Ja. Jag spelar in där också. Ja. Så kommer det på min kanal. Jag... på YouTube. Lite lag i när jag streamar. Men okej, okay, nu ska jag bara lägga ut på Instagram att jag är live nu. Det typ det första vi tänkte göra, det var nog att bygga en guldfarm. Så vi håller på att fixa lite material till det. Ja. Då ska jag bara logga ut. Och så logga in på min vanliga. Jag bara iron boss. Jag borde ha full armor. Behöver inte allt. Så. Så live nu på Twitch. Jag skrev på Kik i alla fall, men det var inte så många som jag hade i den gruppen. Så och så ska vi SMS:en som skulle kolla. Jag är inte säker att de vet om jag streamar nu bara. Men... så. Har vi någon viewer? Ja. Ska gå in och kolla på Twitch-appen. Ja, vi har en. Hej! Lilltusen heter han. Hej, hej. Hoppas du gillar vår stream. Och vill kolla någon annan gång också. Ja. Skriv i chatten om du hör 16x. Gör det. Do it, do it. Så. Det var Felix någonting. Ja, jag ska bara ta en brain blaster. Så kommer vi börja alldeles strax. Vi har 2 viewers just nu. Det ser jag. Eftersom att vi inte är så där speciellt kända på YouTube så är det väl antar jag att det är ganska bra. Jag vill bara säga att det är min 50 sub special och det var extra sur tror jag. Jag typ så skriver så här på videon, Globen 14s 50 sub special. Ja. Sen kanske jag streamar igen imorgon också. Då kan nog tyvärr inte jag vara med. Men det kommer nog vara mer mitt på dagen. Här hade vi snögubbar förut för vi tänkte bygga av snö. Men vi gjorde inte det, vi fixade cleanstone istället. Jag kan gå och fixa lite mer. Jag är på väg upp redan. Du har varit i hålet så? Alltså jag är på väg upp till... Först stegen i nedder. Ja, du, vi behöver mer trä. Jag kan gå hem och hämta. Jag har bara typ en halv stack, men... Hur länge sedan jag fick... Streamen verkar vara lite seg. Ja. Hur menar du då? Jag är uppe och nu har jag precis börjat klättra upp för stegen i streamen. Jaha. Är det 4x4 hål? Eller 2x2 hål menar jag. 2x2, men du kan ha 3x3 för det är lättare att den ramlar ner. Jag gör bara en portal då. Ja. Inte ens en stack trä. Och så måste jag göra typ pinnar där. Jag gör pinnar av allt så kan jag göra stegar så vi kan gå upp. Eller hur mycket behöver, typ en halv stack. Jag kan se hur långt det här räcker. Så och så. Tre viewers har vi. Jag vet att jag är jättedålig för er som kollar på min video att göra stegar. Jag vet inte hur mycket vi behöver. Alltså, det är en portal som vi inte ska ha kvar. Kolla hur mycket det är. 15. Det vi kan börja med är att göra de där 4 pelarna upp. Okej, 24 räcker inte.
Jag får göra mer. Ska vi köra den där 3x3 grejen då? Det kan vi göra. Om vi ska ha ett stort hål så. Ja, vi kör det. Jag gör lite stegar så vi kan ta oss upp. Mm. Så, då portalen nere. Det fanns tydligen två portaler i byn. En tror jag gjordes nyss. Mm. Hoppas jag hörs okej då nu med min headset mic. Ska skaffa en bättre mix igen. Mm. Gud, nu kan inte jag springa. Äter mitt rotten flesh nu. Fast jag har vanligt bröd. Femtiosex glas har jag på mig. Så vi kan börja. Oh, här laggar det bra där. Mm. Här var ett försök på en grej. Eller jag prövade bara hur det skulle se ut. Men det vart ingenting. Nu är vi två av euros. Och den som liva. Mm. Men ändå, tack till er två som tittar. Ja. Och hoppas ni kan vara med hela streamen. Ja, den slutar 10. Mm. Är bestämt. Ja. Och det är för att den inte ska bli hur lång som helst. Nej, det är liksom, kan ju bli för långt att titta på så. Här var vår gamla som vi inte förstod hur den skulle fungera. Kom du precis upp för den där stegen? Ja. Mm, jag såg dig när du klättrade. Mm. Vart är du nu förresten? Mm. Ska vi, var ska vi bygga? Typ där borta eller? Vi kan väl bygga här. Ja. Ta på mig lite. Vi bygger en halv stack upp då. Ska det vara här? Så här? Ja. Det bygger ett vi. Så stort hål tar vi, eller? Ja, och så sätter vi glas emellan så här. Mm. Vänta då, så ska jag försöka ta lite cleanstone. Sen kan vi göra en portal lite flashigare. Genom att ta obsidian där. Och där. Du får... Så har vi en till portal också. Du får ta... En glas lägger vi sist. Ja. Jag satt det där som är längst ner. Men ta de där två pelarna nu. Mm. Varför når jag inte? Jag vet det. Jag har ingen fedderfåling eller någonting. Det har jag. Så. Ta den där. Har du byggt rätt antal upp i luften? Mm. Oj. 32. Japp. Så. Och hur stor tänkte vi ha den då? Ska vi börja med en chunk? En chunk? Mm. Är inte det 16x16? Jo. Men då kommer den här nog vara i vägen så jag måste gå upp och ta ner den. Just det, alla stegar, de kan jag sätta. Jävlar! Vad var det du satt igång? Streamen, det var ju en liten nedsägning på den. Men du, Axel. Ja.
alltså andra Axel som är i streamen eller kollar. Aha. Om det är nedsägning, skriv det då. Ja. Jag ramlar ner. Skriv det nu. Skriv bara ja. Okej, det var det. Även för han, men han kan, det kan vara att han kör på samma internet som mig nu. Är han hemma hos dig? Det är som att han är hemma hos mig. Mm. Ja, det är min brorsas kompis. Men... Så jag... den här är nästan nedtagen nu. Mm. Nu ska jag bara komma upp och hämta mina saker. Jag började uppifrån och sätta ett steg. Jag ska bara ta en till brainbuster. Så. Nej! Fan. Watermelons var slut. Och det är de godaste. Ja, nu får jag ta äpple som är näst godast. Äckligaste lemon. Ja, det är bara den jag äter nästan. Är det bara den du äter? Nej, men det är den, när jag har blivit bjuden så är det typ den jag har fått. Ja, för att ingen gillar den i princip. Emma gillar inte watermelon, det är hans ofavorit. Nej, men det är den som jag tycker sämst om. Det borde vara förbjudet. Mm. Nu har jag gjort en steg här. Mm. Fast den kommer typ få gå upp så här så vi kan ställa oss ovanför och locka ner den. Det där som var i granit, det var jag, det satt jag dit förut för att ta mig upp och kolla om det var några pigments där. Men så hoppar jag ner utan att komma ner. Eller komma tillbaks till stegen. Nu är det väl i vanliga världen. Mm, men jag är på väg tillbaks. Du kanske, har du tur så spånar du här uppe. Det gjorde jag inte förra gången. Ja, men gå och riv portalen som är där nere då. Jag måste hämta min pickaxe först. Jag kan passa på att ta lite XP. Jag hade typ en level. Ja, jag fick bara en level också så att... Nupp, jag kommer in gamla. Men det man kan göra kan man inte... Det går inte att släcka den. Om man bara sätter till. Där fick jag någonting. Ja. I can take a look later. Jag tog en look nu. Jag sparade. Mm. Jag ska bara dra upp hit. Jag hämtar mina saker så de inte disponar. Okej, här var snöbollar. Vi tänkte streama också med Kammonen 2 fast han fyller år imorgon och fast han ville fylla år på en lördag så att då bestämde han sig för att konstigt nog flytta på sin födelsedag. Nu så ska jag kolla vad vi var. Du var på kik. Okej, då vet jag. Mm. Jag sänker volymen lite.
stänger av volymen. Jag har 1% batteri på mobilen också, så att... Jag har 36. Har du med en trapdoor? Fensgate, men... Har med en trapdoor från höger med alla snöbollar för att vi ska ha en trapdoor. Så vi ska in... Jag har där uppe, tänkte du? Mm. Det är bara det att jag får in så himla mycket snöbollar. Som jag får... Kontroll... Hur är det man gör? Vi har 2 viewers. Synd. Vad? Att vi bara har 2. Ja. Och sen då, det är första gången vi streamar. Ja. Och det var ganska sent jag la ut den videon. Jag också, jag la ut typ 4 timmar innan eller sånt där. Jag också. Men den här stegen ska ju ändå gå högre upp. Så vi kan ställa oss ovanpå här. Mm. Vi kan göra så här så länge. Whoops. Dog jag? Nej. Det är feather falling. Ja. Nu är jag 5. Sen är jag kvar. Är det en bugg det där stora hålet eller? Japp. Det är en bugg. Du kanske vet, eller hade en tanke på hur stort det skulle vara? Nej, det har jag inte. Det är du som har byggt en sån här farm för. Ja, fast jag byggde inte så stor. Hur stora våningar ska vi ha? Jag vet inte. Ska vi köpa en shank eller? Eller är ju spånande delen då? Vem är du? Vill jag veta. Han är där som tittar. Ja, han som skriver chatten. Swigaming. XX Swigaming. XX Snacka Skype skrev han. Okej. Så det var inget speciellt han ville kanske? Han vill väl skypa. Glaset har jag inte särskilt mycket av, 44. Jag kan det gå... ligger nog där borta. Jag går och fixar det hemma hos dig. Men vad heter det? Känner jag dig då? Jag går och tar bort den andra portalen. Mm. Eller jag behöver bara släcka den egentligen. En chunk stor skulle vi väl köra. Ja, vi kan uttaka sen. Så, nu är den släckt. Vilken? Den andra portalen. Den där nere? Ja. Det är bra. Tog bara bort ett block. Man orkar inte ta ner hela om den ändå... Om det ändå inte är någon där, typ. Eller ja, om man går ner dit så. För att hämta typ Nedrack, Blaze Rods. Snart är vi klara med farmen och då kommer vi köra typ lite annat än bara på den här servern. Alltså vi kommer typ köra minigames, kanske The Walls, kanske Cops and Creams, någonting bara. Mm. Du kan skriva vad du tycker. Skriv gärna vad du tycker att vi ska göra då. Titta nu. Ja. Men nu går jag tillbaka och hämtar sand, eller glas.
och så kan jag fylla på. Mm. Jag har lite mer kol också. Den blir lite större än en chunk, men det spelar ingen roll. Du, ska jag släcka den här också som är typ bakom Isols hus? Ska jag ta bort den? Mm. Ja, gör det. För att den spånar jag ju. Ja, men den tog jag bort förut, men den spånar jag igen då. Mm, men jag tar bort hela den igen. Mm. Stund även fast man har diamond pick. Så, sen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Men sen är jag min nya dator och då kommer jag streama varje fredag troligtvis från 8 till 10, 11 och sånt. Den här streamen kommer jag sluta 10. Mm. Och det här är typ 50 sub special kan man kalla det för. Kommer du ladda upp den på YouTube också? Ja. Jag kommer... XXX på Google är nice. Nej, det är det inte. Vem skrev det? En kille. Tror jag i alla fall. Jag heter han Lil Tusen. I streamen eller något annat? I streamen. Hur många viewers har du nu då? Är det fortfarande två? Ska jag ta blueberry? Jag kan välja vilken smak. Jag har alla förutom watermelon. Ta lemon. Okej. Jag hatar dem. Mm, bara därför skulle jag äta dem. De är jätteäckliga. Fan, jag är en över om jag tar den här. Fan. Oh. De är jätteäckliga i början. Åh, oh, fy fan. Fy fan, vad äckligt. Kommer du hit där? Okej. Okay. Ja, jag är på väg. Nej, just jag skulle fixa glas. Jag kommer snart. Åh, fy fan. Det verkar inte vara så gott. Nej. Fy fan. Åh. Oh. Fy fan. Ja, han kan få komma ner och få en suris. Alltså min brorsa. Aki, om du vill ha kan du också få en. Skicka. Alltså min brorsas kompis. Ja, du kan skicka den till mig också. Ja, jag skickar den. E-mail. Mm. Vänta, du kan få den via chatten. Ja. Du, nu spånar jag på några... Du, nu hamnade den portal ovanför den gamla portalen i Nether. Okej. Okay. Så jag släcker den också. Vänta, vad skulle jag göra här? Ingen aning. Jag skulle ju hämta glas, va? Jag har redan hämtat glas. Mhm. Det som fanns var ju två stacks. Och sen la jag in lite mer kol. Sen nästa stream, då kanske vi gör en slime farm, eller ja, det kanske vi gör i den här streamen, nej. Men nästa gör vi nog en slime farm. Och streamen efter den gör vi nog en Enderman farm. Ja. Jag har inte varit End på den här serveren. Jag är dödad dragon. Jag fick 56 levlar och så hade jag några Endermans efter mig, sen sabbade Mario så jag vart om allt. Nu gör jag en chest här och så får vi sätta drop. Eller hoppers. Men nu måste fan Johan komma ner om jag skulle ha en suris. Ja, vad är det här för konstigt?
Portalerna spånar ju överallt där. Jag vet, det är jättekonstigt. Jag har släckt 3 stycken som jag har. Mm. Jag skulle köra kyss. Där försvann han. De här fence gates kan jag ta. Just det får vara en dummerkissare. Så då är vi tillbaka. Min brorsa kom och hämtade sådana där surisar. Och du har redan spånat in. Mm. Hur många lager ska vi köra? Vi kör väl ganska många. Ja, det kan vi göra, men jag vet inte hur många vi ska göra nu. Men du, här, jag hämtar de här hopperna som är vid snögubbarna. Men vi lägger på ett till varsitt lager. Eller alltså, vi gör ett varsitt lager. Mm. Men du, hur ska... Eller det var 2 i mellanrum, så att de precis får tak över sig. Ja, det kan du. Var det så de körde på videon? Ja. Okay. Men du ska hämta alla hoppers då, som är vid snögubbarna. Mm. För de behöver vi inte. Undrar vart portalen spånar nu då? Ja. Har du mer, vad heter det, ladders? Vad är det? Jag har glömt bort vad det är för något. Stegar. En. Aha. Jag gjorde bara en halv stack typ. Ja just det, nu slog jag igen en zombie pig men i vanliga världen. Nu kommer de vara arg på mig i nedre också. Mm. Men du, den här gången spånade jag i samma portal som förra gången där vi Ice Hall. Mm. Vi ville ha den här ganska effektiv, så att... En dubbelkista får räcka så länge. Eller ska vi sätta fler åt andra håll? Mm. Ja, det behöver vi inte. Men ni kan gärna skriva i kommentarer nu om man kan få den effektivare. Undrar om de spånar i lava, tror jag. Ja, det klarar väl lava var i då? De kan ju det, och lava funkar ju som vatten i Nether. Ja. Nej, jag vet inte. Skriv i chatten om ni vet. Mm. Sen kommer vi nog bygga på några lager.